Okej, så den här föreläsningen kommer att handla om djurs moraliska status. Och på sätt och vis så liknar den här diskussionen frågan om embryos moraliska status. I så mått att vi pratar om samma sak. Alltså vi pratar om huruvida vi bör förhålla oss till djur som subjekt eller som entiteter som vi har moraliska plikter gentemot. Men det är klart att djur är på många sätt helt annorlunda än embryon. En mänsklig embryon. Och vi behandlar dem helt annorlunda i våra, både i forskning, i vår jordbruksindustri och på många andra sätt. Så man kan säga att det finns en den liksom klassiska uppfattningen om hur vi bör förhålla oss till djuren, det är den här kristna uppfattningen, gammal testamentliga uppfattningen att vi bör hushålla med djuren. Och med resten av naturen för det. Alltså att djuren är en del av Guds gåva till människan. Och att vi ska använda oss av den här gåvan så som vi anser vara bäst för vårt eget välstånd, men inom ramen för att den här gåvan bevaras, så att säga. Så man brukar se som en klassisk kristen idé att man till exempel inte bör utrota djur. Man bör inte behandla djur illa i onödan, utan idén är att djur är en gåva, en resurs som vi har fått, som vi måste förvalta på ett ansvarsfullt sätt. En modern uppfattning som har kommit allt mer liksom med hjälp av evolutionsbiologi och allt det här, det är ju att vi är djur, eller hur? Och det är därför filosofer ofta använder sig av uttrycket icke-mänskliga djur när vi pratar om djur som inte är människor. Just därför att betona att människor och djur, alltså att människor och djur inte är två olika saker, utan att vi är en av djuren. Så därför man kan tala om mänskliga djur och icke-mänskliga djur snarare än människor och djur. Det finns ett ganska bra citat här från biologen Richard Dawkins att hur om man föreställer sig att man skulle hålla i sin mor och sin i handen och den och hon skulle hålla i sin mor och så vidare. Och så skulle man, kan man föreställa sig en kedja av generationer av folk som håller varandra i handen. Hur långt skulle vi behöva gå för att kunna hitta den gemensamma förfadern mellan oss och en schimpans? Och i snitt handlar det om 300 miles. Alltså strax över 450 kilometer. Ja, runt 500 kilometer. Och sett i det perspektivet så är det ju ganska slående hur nära det är i avstånd, så att säga, generationell avstånd mellan oss och schimpansen. Så givet det här faktumet om hur verkligen, alltså hur saker och ting är, alltså att vi är djur, så kan vi inte åberopa den här fundamentala skillnaden mellan människor och djur som Gamla Testamentet gör i ljuset av den här empiriska evidensen. Alltså, vi kan inte behandla djur på det sättet vi behandlar dem därför att de är djur. Därför vi också är djur. Så på något sätt, i ljuset av den här nya fakta så måste vi hitta nya skäl för att kunna rättfärdiga vårt behandlande av djur. Och de skälen kan inte bara vara att de är djur och vi inte är det, eftersom vi är djur då. Vilka skäl kan vi då åberopa då? Ja, Descartes är ju en... Har jag pratat om Descartes? Det kanske jag inte har. Descartes är en av de
Ibland så kallas han den första moderna filosofen. Jag vet inte riktigt om det stämmer, men han är i alla fall otroligt inflytelserik filosof, framförallt inom medvetande filosofi. Han verkade på slutet av 1500-talet och början av 1600-talet och var drottning Kristinas lärare ett tag. Hon dog upp i Sverige i lunginflammation, tror man. Descartes var också otroligt duktig matematiker och ja, hade ägnade väldigt stor gjorde många viktiga upptäckter inom matematik. Men Descartes menade att djur har inget medvetande. Det här menade han då var den väsentliga skillnaden mellan mänskliga och icke-mänskliga djur. För vid den här tiden hade man börjat med jämförande anatomi. Man hade börjat skära upp djur, vivisektion hade blivit liksom det som den tidens intellektuella elit ägnade sig åt. Och såg mycket riktigt att här fanns det väldigt mycket saker som liknade varandra. Du öppnade en gris och du hittade hjärtan. Du hittade lungor, du hittade lever, du hittade nästan alla organ som vi hittade i människor. Man såg att grisars ögon var i princip identiska med våra och så vidare och så vidare. Så hur kan vi då försvara den här idén att vi kan hushålla med djuren som om de vore en resurs? Jo, det kan säga att djur har inget medvetande. De må likna oss, men de är i själva verket högst sofistikerade biologiska maskiner. Jag ska se här. Ja, jag spelar in bra. De är som klockor, menade Descartes. Om de utsätts för mekanisk stress så kommer de att gnissla. Så kommer de att låta. Och det är det som händer med djur om man utsätter dem för mekanisk stress. Men de är inte medvetna som vi är. Varför? Jo, därför att medvetandet, menade Descartes, finns i själen. Och själen är en gåva till människan från Gud. Det är bara människan som har en själ. Eftersom människan då formades till Guds avbild. Och eftersom djur saknar själ så kan de inte heller ha ett medvetande. Den här uppfattningen har väl mer eller mindre diskrediterats. Det finns väl fortfarande folk som tror att vi har en själ, även faktiskt moderna filosofer som tror att vi har en själ. Men idén att djur inte skulle vara medvetna har väldigt få anhängare idag. Det verkar vara uppenbart att djur kan åtminstone uppleva smärta. Även om det är svårt för oss att förstå hur ett djur upplever smärta. Det tycks vara som att när vi upplever saker och ting, eftersom vi upplever dem i en annan typ av kontext, så laddas våra upplevelser med våra trosföreställningar om världen. Till exempel, det gör mer ont när någon slår oss än när vi slår oss av misstag, när vi slår oss själva. Det kanske är någonting ni själva har tänkt på, att om någon annan liksom smäller till en på skoj så kan det göra mycket mer ont än när man själv slår sig lika hårt, så att säga. Det kan också vara så att när någon slår en och har en avsikt att skada, så kan även det göra mer ont. Alltså vår upplevelse färgas av sammanhanget. Och ännu värre är det faktiskt när vi skadas av någon vi älskar eller någon som vi har nära relation till och den personen försöker skada oss. Det är därför man när man torterar folk ofta utnyttjar det här faktumet och tvingar vänner eller familjemedlemmar att skada varandra på olika sätt. Därför att det är det absolut mest smärtsamma sättet att uppleva smärta. Så att säga.
Gud, det här lät konstigt. Men det är det mest plågsamma sättet att uppleva smärta. När den administreras av någon som avser att orsaka smärta. Och som man dessutom gillar. Eller som man har en nära relation till. Och det här är någonting som vi inte vet hur djur uppfattar. Vi vet inte hur en gris förhåller sig till det här. Däremot så kan vi på goda grunder anta att grisar faktiskt känner smärta. Och att de känner någonting som är tillräckligt likt våra upplevelser av smärta. För att vi ska kunna gå med på att det är dels problematiskt med djurs smärtupplevelser. Men också att det är någonting vi på något sätt kan relatera till. Sen är det klart att jag menar, hela den här idén om andras medvetande. Kan vi verkligen veta någonting som någon annan upplever? Strängt taget så nej. Eller hur? Vi kan bara uppleva det vi själva upplever. Ni kan anta att jag har en viss typ av upplevelse av världen när jag står här och pratar. Men ni kan inte vara helt säkra på det. Eftersom ni inte kan uppleva världen så som jag upplever det. Däremot betyder det inte att vi ska vara helt skeptiska i det här sättet. Bara för att det är logiskt möjligt att tänka sig att jag saknar upplevelser. Så betyder det inte att det är sannolikt att jag saknar upplevelser. Man ska säga att den mest rimliga utgångspunkten är att jag faktiskt har upplevelser, precis som ni har. Dels därför att vi har en massa anatomisk evidens att utgå ifrån. Men också därför att det är så det tycks. Så på det sättet så kan man säga att idén om att djur har medvetande, vi kan inte vara 100% säkra på det, men vi har goda skäl att tro på det. Så vi kan väl skippa det här. Och lägga det här. Djur har medvetande. Djur är medvetna. Jag kan lägga till att vissa djur. För att lämna det öppet att vi faktiskt inte vet hur mycket nervsystem man måste ha för att kunna vara medveten. Eller hur ett nervsystem måste se ut för att någon ska vara medveten. Alltså, är en räka medveten? Är en mussla medveten? Jag vet inte, det är svårt att säga. Så vi kan väl liksom, bara för diskussionens skull, lämna de här borderline-fallen åt sidan och liksom koncentrera oss på att vissa djur faktiskt är medvetna. Och då tänker jag på grisar och hästar och icke-mänskliga apor och så vidare. Det är också intressant här att mycket forskning om djurbeteende visar att djur faktiskt kan vara rationella i förhållande till sin smärta. På så sätt att om djur, och då tänker jag mest på möss och apor och så vidare, så om djur utsätts för smärta under vissa omständigheter så kommer de försöka att göra saker och ting för att inte utsättas för smärta. Det finns studier som visar att djur kan sätta ett pris på deras preferenser till exempel. Till exempel kan man få djur att göra en viss mängd ansträngande uppgifter som den annars inte skulle ha gjort mot att den inte behöver utsättas för en viss mängd smärta. Så har man också jämfört, och då kan man då jämföra hur mycket mat det här djuret är beredd att hur mycket mat man måste erbjuda det här djuret för att den ska göra en motsvarande ansträngning. Och då kan man veta på något sätt hur en viss mängd smärta förhåller sig till en viss mängd belöning för det här djuret. Så man kan säga att djur inte bara är medvetna om smärta, utan många av de högre djuren tycks också vara självmedvetna om sin smärta. I så mått att de kan sätta smärtan i någon form av paritet med andra typer av saker, som belöningar eller ansträngning. Okej. Men vad innebär det här för filosofer, för etiskt tänkande kring djurs smärta? Kant, som är en av de filosoferna som vi har pratat om här, menade att vi inte ska vara tillfoga djur smärta. Kant
inte vara taskig mot djur. Men varför ska vi inte vara taskiga mot djur enligt Kant? Jo, Kant menar att därför att den som inte därför att vi har en plikt gentemot djuren. Man kan tänka sig att skälet till att vi inte ska flå en schimpans levande sig är därför att den här schimpansen har någon slags rätt att inte bli flådd. Men Kant säger att nej, för när vi utsätter djur för onödigt lidande, då skapar vi, förrår vi oss själva. Vi skapar, vi liksom minskar vårt eget värde som humana, förnuftiga, empatiska individer. En person som ger efter för sin brutalitet och sin aggressivitet och plågar djur är också en människa som degenererar eller ringaktar eller minskar sin egen förnuftiga mänskliga natur. Och en sådan person kommer i slutändan att börja begå samma typer av övergrepp mot andra människor. Så det här är faktiskt intressant nog, så är det här förstås väldigt skarpsinnigt observerat. Vi vet att personer som är psykopater och som senare i livet begår fruktansvärda övergrepp mot människor ofta börjar sina karriärer så att säga med att plåga djur. Så även om Kants observation tycks vara riktig rent psykologiskt, så tycks den inte vara riktigt i samklang med moderna normer och idéer om moral. Jag skriver här eftersom gräver Feinberg, en filosof som har beskrivit en del om djurens rätt och så vidare, säger att Kants resonemang skulle man lika gärna kunna applicera på en person som saboterar konstverk eller saboterar kulturskatter. Alltså en person som låter sin brutalitet och sin förstörelselust gå utöver Taj Mahal till exempel, är en person som vi skulle säga att du har bristit i din plikt gentemot dig själv och kanske gentemot de som byggde det här verket och mot de människorna som förtjänar att beundra det och så vidare. Men man skulle inte säga att du brister i din plikt mot Taj Mahal, därför att Taj Mahal är liksom, det är bara en stor kåk liksom, det kan inte ha några intressen och så vidare. Men Feinberg menar att till skillnad från Taj Mahal så har djur intresse. Så trots att djur inte är rationella som vi är och så vidare, så är de så kan inte den här kantianska idén gälla för djur på samma sätt som det gäller till exempel för objekt. Därför att djur kan uppleva smärta och har därmed intresse. Vad mer kan man säga ur ett kantianskt perspektiv om djurs intresse? En uppfattning som vissa kantianer har, det är att moralen handlar om ett kontrakt mellan människor. När vi sätter oss ner och liksom beslutar om reglerna och normerna som ska råda i vårt samhälle, när man kan föreställa sig att vi deltar i en sån här diskussion hela tiden. Varje gång vi uttrycker ringaktning eller uppskattning för någons handling eller för någons kommentar eller något sätt att tänka, så deltar vi på ett implicit sätt i en diskussion om vilka värderingar som ska råda i vårt samhälle. Hänger ni med? Okej. Så
enligt det här sättet att se på saker och ting så är moral liksom en dialog som pågår mellan människorna i det här samhället, eller individerna i det här samhället. Och den här filosofen heter Scruton, ja. Scruton säger att djur kan inte delta i den här dialogen. Djur kan i bästa fall vara individer som vi tar med för bara för att liksom, så vi kan visa generositet med och låta dem liksom hänga med vårt samhälle och så vidare. Idén att någon har rättigheter innebär också att den här personen är en medlem av den här gemenskapen, den här dialogen så att säga. Och därför så kan djur inte ha rättigheter på samma sätt som människor kan ha eller har. Men däremot så säger Scruton liksom Feinberg att vi måste ändå erkänna att djur kan lida. Så därför så har vi någon form av skyldighet att bespara dem lidande. Men det innebär inte att djur har någon rätt på det här sättet som vi normalt sett tillskriver människor. Just därför att de existerar utanför moralen på det här sättet. En mer radikal position har förespråkats av en filosof som heter Reagan. Har ingenting med USAs före president att göra. Och Reagans argument är egentligen ganska enkelt. Han menar att alla individer som kan uppleva smärta eller lycka har intressen. Allting som har intressen har ett egenvärde. Allting som har ett egenvärde har rättigheter. Djur kan uppleva smärta och lycka. Alltså så har de rättigheter. Och utifrån den här idén så menar han då att trots att djur inte kan delta i den här dialogen så har djur djur har rättigheter som är jämförbara med människors rättigheter. Även om det inte nödvändigtvis rör sig om samma rättigheter. Alltså det är ingen som påstår att djur har rätt till heltidsanställning eller till att gå i skolan och så vidare. Men djur har. Men likväl så har djur ändå rättigheter. Så om Reagan har rätt här så skulle det här förstås innebära en ganska radikal omläggning av vårt samhälle, hur vi förhåller oss till djur. Vi skulle till exempel inte kunna äta längre djurs kroppar eller vad ska man säga, produkter som produceras i djurs kroppar eller av djurs kroppar. Och vi skulle inte kunna utnyttja djur på det sättet som vi gör idag. Däremot så kan man ju föreställa sig att man skulle fortfarande kunna ha husdjur. Men där skulle det finnas en mycket större respekt för till exempel hundars intressen. Jag menar, det är inte självklart att vi kan kastrera en hund utan att vi tror att det här skulle ligga i hundens intresse. Alltså, om vi börjar tänka på att djur ska ha rättigheter, då måste vi ändra helt enkelt väldigt mycket hur vi gör väldigt mycket saker. Till exempel kastrera djur och så vidare. Okej, så det här var det pliktetiska resonemanget. Hur mycket är klockan? 40. Okej. Då tänkte jag nämna utilitarismen. Utilitarismen eller och olika varianter av konsekvensialismen säger ju
att det som räknas är ju faktiskt bara ens möjlighet att känna smärta och lycka. Jeremy Bentham, en av utilitarismens grundare, argumenterade att att man inte ska, att antalet ben eller huruvida man är hårig eller inte, inte kan spela någon roll för huruvida ens intresse ska räknas, utan det är helt och hållet förmågan att känna smärta och lycka. Så idén är helt enkelt att alla djur räknas lika mycket. Men vad ska, okay, vad skulle det här innebära? För det här är, trots att det här kan likna Tom Reagans idé, så måste man se här att det här inte alls säger att djur har rättigheter. Eller hur? Utan att de räknas lika mycket. Det skulle innebära att i teorin så behöver inte en utilitarist ha någonting emot att man äter kött. Därför att det är inte så att djur har rätt att inte exploateras för sin kött och sin mjölk och så vidare. Utan det är bara det att om vi exploaterar djur för sitt kött och sin mjölk och så vidare, så ska vi maximera deras lycka eller minimera deras lidande. Så det finns utilitaristiska filosofer som menar att existensen av en köttindustri möjliggör att det finns väldigt, väldigt mycket djur som inte annars hade funnits. Och att dessa djur under optimala omständigheter faktiskt lever mycket bättre liv än vad de hade haft i det vilda. Alltså tänk själv, hur är det att vara en gris, en vild gris i en skog? I Sverige är det rätt okej eftersom det inte finns några rovdjur som är tuffa nog att spö på en. Kanske järvar, men det finns typ nästan inga järvar. Men om du är ett vildsvin i Sverige, då är det rätt nice. Förutom det att du måste bråka med andra stora, styggare vildsvin för att få ligga. Du blir sjuk. Det är kallt ibland. Du är konstant rädd, för trots att du är större än de flesta rovdjur i skogen så vet du inte det, utan du har en genetisk kod som gör att du liksom är nojig för så fort det prasslar i buskarna. Och det finns massa andra jobbiga saker med att vara ett vilt djur. Liksom. Att vara ett vilt djur är för det mesta inte bättre än att som människa leva under jägarsamlartiden. Och vi vet ju alla att det var jävligt nasty. Liksom. Man dog av våld för det mesta. Eller så svalt man ihjäl, eller så frös man ihjäl. Om man fick barn så dog hälften av barnen innan de var 5 år. Och så vidare och så vidare. Så djur i det vilda lever faktiskt ganska hårda liv. Och deras lidande är lika mycket värt eller lika illa som tama djurs lidande. Som en invändning här kan man säga att, men vänta nu. Tama djur lider ganska mycket. Alltså man kollar på de här dokumentärerna från djurfabriker, så tänker man, fast det här kanske inte är så, det här kanske inte är bättre än att leva i det vilda. Jag menar, de flesta vilda djuren har ändå anpassats, har liksom, är psykologiskt och fysiologiskt utrustade för att kunna klara av de omständigheter som de påträffar. De villkoren som djur i djurfabriker upplever är inte bara vedervärdiga i sig, utan de är också helt främmande för de här djuren. Så de här djuren har liksom inga psykologiska eller fysiologiska skyddsmekanismer för att kunna hantera sig buller, trängsel, stress, betonggolv, konstig mat och så vidare och så vidare. Och det har faktiskt gjorts en hel del studier som visar just att
djurindustrin, i alla fall i de flesta utvecklade länderna, utsätter djur för så pass mycket lidande att det är ur ett utilitaristiskt synpunkt inte är försvarbart. Däremot skulle vi ju enkelt kunna föreställa oss en djurindustri som var mycket mer human. Nu kan ju inte detaljerna om just svenska ekologiska jordbruksvillkor. Men man kan väl säga att det ligger ganska nära en tillvaro som är i alla fall hyfsat trevlig. Definitivt mycket trevligare än amerikanska djurfabriker. Och möjligen också trevligare än en tillvaro i det vilda. Sen måste man ju också förstås balansera trevligheten för djuren med möjligheten att djuren finns överhuvudtaget. Så för en ko som har ett liv som är värt att levas, så är det den intressanta jämförelsen inte med någon möjligt men ekonomiskt ohållbart sätt att för den här kon att existera på, utan mellan dess situation nu och att inte existera alls. Sen kommer vi förstås till det här med forskning. Och ni jobbar väl en hel del med djur i forskningen. Hur har ni någon reflekterat över det här? Hur känns det? Ja. Kan ni ge exempel på vad ni gör med djur? Vi personligen är ingenting med djur. Okej. Vi använder saker från djur hela tiden. Saker från djur? Fast vi ser ju aldrig djur. Nej, men vi bidrar ju helt klart. Men kan du förklara, vad är det ni har för saker från djur? Till exempel, alla antikroppar vi använder är ju inte från människor oftast. Utan det är ju oftast kanin, get, höna, något sånt. Och hur gör man för att producera de här antikropparna? Det är hemskt. Kan du berätta lite där? Jag har ingen koll på det här. Antikropp är i alla fall en liten del av immunförsvaret. Först så triggar man då immunförsvaret som man vill ha en respons mot. Genom att injicera det i sin lilla kanin. Genom att smitta kaninen med en bakterie? Ja, det kan vara vad som helst. Alltså, du är ute efter ett protein. Någonting. Vad du vill ha. Så smittar du din kanin. Och sen sitter du och retar din kanins immunförsvar jättelänge. Tills du får ut ett maximalt antal antikroppar. Och sen vill du få ut alla antikroppar, för det här är jättedyrt, du kan ställa det jättebra. Så då tömmer man hela kaninen på blod och då måste den fortfarande leva, så man tömmer den. Men den lever medan man tömmer den? Ja, du söver den nu, men den lever. Annars får du inte ut allt blod. Annars får du inte ut allt hjärtat. Just det. Mm. Men hur gör man för att upprätthålla trycket i blodsystemet? Pumpar man in någon annan vätska då? Eller räcker det med att man ser ut? Jag tror att det räcker ganska väl. Jag tror inte du får ut allting, men så försöker du låta gravitationen göra det. Hänger man upp och ner och skär man målet, så får du ut nästan allt. Okej, det är sant om man hänger den upp och ner. Men det kan man kanske tänka sig. Om djuret är nedsövt och sen dör det, så kanske det inte lider där. Om det är tillräckligt väl nedsövt, så att säga. Men det låter ju plågsamt det här med att reta immunförsvaret. Det vet man ju själv, när ens eget immunförsvar är retat, att det inte är så kul. Det, alltså, jag funderar på exakt, alltså, det är ju adjuvanter och grejer och sådär. Man vill ju få en större respons, men jag har ju inte läst någonting om hur stor eller liten eller överhuvudtaget hur mycket det är lidandet, om det är lidande, hur mycket liksom. Har ni, jag läste lite om det i vår kandidat. Ja, det gjorde jag också. Men det som stod var ju liksom så här, att man på olika sätt försöker liksom trigga immunförsvaret. Det låter inte trevligt. Jag vill svårt att tro att det är utan att det är... Fast jag menar, vårt immunförsvar triggas varenda dag av massa främmande grejer. Och det är det jag menar. Alltså, jag kan mycket väl tänka mig det. Det är att få fram en maximal immunrespons. Liksom. Det är det du vill åt. Det kan inte vara trevligt. Jag ser inte på något sätt det skulle kunna vara. Nej, men jag kan mycket väl tänka mig att det finns ju grader i helvetet. Liksom. Mm. Och det vore väldigt intressant att få liksom,
veta vart någonstans på skalan det är. Jag tror inte man behöver gå igenom på skalan innan det blir jobbigt. Liksom, för nej, men är det liksom en förkylning jobbigt? Har du influensa jobbigt? Är du döende jobbigt? Eller är det pesten jobbigt? Ja, precis. Alltså, det finns ju liksom... Ja. Beroende på vilken antikroppar man vill ha testen, då måste det ge testen, och då är det jättejobbigt. Men oftast är det bara ett litet protein. Men jämför med alla experiment man gör på djur så är det ganska mild av sånt man kan. Har du några andra experiment i åtanke här som du skulle klassificera som de värsta typen av experiment? Men som vi gör så är väl ändå... Eller som, som vi gör, har liksom i alla fall dra nytta av. Men jag tänker på, man har gjort experiment, nu är det på ölor, även om de räknas mindre i sådana här diskussioner. Men på ölor kan man till exempel hugga av lämmar och liksom olika delar av det för att studera hur det växer tillbaks. Mm. Och det måste ju vara ännu värre än att bara visa med peptider. Mm. Och sånt gör det också. Mm. Alltså det, sanningen är ju förstås att vi inte vet... Alltså det är väldigt svårt att veta hur mycket ett djur lider. Därför att ödlor, vi vet ju att ödlor kan ju tappa kroppsdelar och så att säga, och de gör det för att undkomma död och så vidare. Vi vet väl att det är väl förmodligen ganska jobbigt, men vi vet inte alls. Vi kan inte säga, för mig skulle det vara så här jobbigt att tappa en arm, alltså är det lika jobbigt för ödlan. Vi vet inte liksom. Det kan vara från att liksom bli tvångsrakad. Eller få naglarna bortklippta på ett brutalt sätt till att få en arm avhuggen. Så någonstans däremellan. Liksom. Men det är svårt att säga exakt. Men frågan är då, hur ska man förhålla sig till djur? Till djurförsök? Alltså, mot ljuset av det vi har sagt nu. Vem av dem tycker är rätt? Alltså, frågar oss personligen? Ja. Men är man utilitarist till exempel så kan man ju se att förmodligen så blir vi ju försöker att vi kommer att bli mer resurser och sånt, så liksom i längden så ökar vi största möjliga på största möjliga människor. Ja. Så man kan rättfärdiga djurförsök i allmänhet. Men blir det inte väldigt knepigt att rättfärdiga varje specifik instans av ett djurförsök? Nej, men alltså det handlar ju om vad du får ut i slutändan av det. Mm. Alltså handlar det om en ny... ett nytt smink eller handlar det om botemedel till cancer? Mm. Alltså det finns ju, vissa grejer gör ju definitivt mer lycka än andra. Mm. Hur lyckas man nu? Man kan bli jättelycklig av smink kanske. Mm. Men, ja. Det är också svårt att veta, det är inte så att varje gång ett djurförsök så vet du att det kommer ge jättebra resultat. Man gör ju sådana saker i ovisshet. Och då är frågan, kan man rättfärdiga, blir det svårt rättfärdiga då? Liksom, nu ska jag ha ihjäl 10 000 möss. Mm. Och sen, det kanske botar cancer, det kanske inte gör det. Mm. Liksom, då är det ju någon sannolikhetselement i hela. Mm. Men det är just när det gäller sådana här sannolikhetsgrejer, det är väl det som hela läkemedels- och bioindustrin lider av just vid tillfället. Att investerarna ser inte att forskning i sig är en väldigt riskbransch. För att de liksom, 99 av 100 grejer ger det ingenstans alls. Och de är inte nöjda med det. Framförallt så finns det massvis med jättebra ämnen man kan använda i cancerbehandling som man inte kan använda bara för att det inte går att ta patent på dem. Så de kommer aldrig kunna använda sig av läkemedel. Precis. Men alltså, sen finns det ju också, alltså det finns ju, många djurrättsaktivister säger att det finns ju metoder att göra experiment på som inte kräver djur. Till exempel, man kan använda datamodeller, man kan experimentera på cellkulturer. Man kan också forska på mänskliga frivilliga. Man skulle kunna göra epidemiologiska studier. Alltså man gör ju alla de grejerna. Man gör ju alla de grejerna. Och skälet till att man... Men alltså jag tror att det finns dels kanske en lättja inom forskarvärlden. Där man tänker att man inte brinner för att utveckla nya metoder som kan ersätta djurförsök eftersom djur är så jäkla billiga. Och att man inte kanske reflekterar. Är det här en uppfattning som ni delar? Alltså, i de flesta länder så är det ganska hårda regler på att ha med djur. Mm. Det är inte, de må vara billiga, men det är inte lätt. Det är mycket så här byråkrati som man får ha djur och göra försök. Jag tror inte det är jättebilligt heller. Nej, alltså, om man liksom vill ha en bra studie så...
kan man inte bara ha liksom. Det är ganska många djur och de ska ha käk varje dag. Fast möss är väl väldigt billigt? Ja, men det är mössen i sig. Ja, men du kanske vill ha den här musen som har den här Alzheimer-genen. Eller liksom, det finns ju saker som gör att de blir lite mer... Alltså, det handlar inte om att bara ta vilken jävla mus som helst. Nej, nej. Det ska vara... Och så att man vill ha någon slags design på sin djur. Ja. Det finns ju såhär 10 000 var det genetiskt modifierade mössorter som kan beställa. Fortfarande tror jag, alltså, det kan ju vara så att det är billigare att ha möss än till exempel ta fram en datormodell för den just den var. Sånt är ju supersvårt. Sen får man ju vägen emot att det är byråkratiskt jättejobbigt att ha. Men det finns alltid en alltså man kan alltid trumfa alla de här andra metoderna med att ett djur är en faktiskt system, ett komplett system. Frivilliga också. Jo, ja, frivilliga. Inte som det är okej. Men det är kanske svårare att ge cancer. Och då får du också bara fattiga typ studenter som är på fasta hållet. Ja. Nej, men det är liksom datormodeller och alla sådana här grejer. De är fundamentalt inkompletta. För ett djur och frivilliga kommer alltid att du kommer få bättre resultat av det. Det säger dig mer. Du kan lita fast, mer på din data. Okej, nu talar jag här som lekman. Men jag får ibland en känsla av att man fäster alldeles för hög tilltro till resultat man får från djurstudier. Alltså att, det är klart att djur, många djur är ju faktiskt väldigt lika oss. Och det här har vi ju redan konstaterat så att säga. Och det är ju en fördel i experimentell bemärkelse. Men det finns också ganska stora olikheter. Framförallt i hjärnan men också i hur vi metaboliserar saker och ting. Till exempel om man testar droger på möss så är det här man vet liksom inte alls hur snabbt en människa kommer metabolisera någonting. Bara för att man vet hur snabbt en mus metaboliserar någonting. Så det kan ju också vara att man fäster alldeles för mycket vikt. Eller vad tror ni om det? Jag skulle säga att definitivt, man kan fästa alldeles för mycket vikt. Mm. Det är definitivt. Men när vi jämför med de andra metoderna så är det fortfarande bättre. Mm. Alltså i många fall, men sen så vet vi inte vad vi kommer komma med datormodeller i framtiden. De kanske blir skitbra. Mm. Eller idag som man får diskutera. Mm. Men det finns... Du kan oavsett metod, även om man använder möss eller någon annan, så finns det alltid en risk för övertro till dina resultat. Så du måste alltid, du vet, valideras, du måste kolla allting så att det verkligen stämmer. Du måste försöka dra rätt slutsats. Så kan du verkligen göra den här antagandet att det är exakt likadant? Det spelar oavsett metod. Liksom. Nu tror jag att anledningen till att den uppfattningen att det kan, att man ofta har övertro, det skulle jag tror att skulle det vara så att datormodeller var det generella som jag använder snarare än djurförsök så skulle vi ha uppfattningen om att ja, vi har för stor tilltro till våra datormodeller. Mm. Jag tror det handlar om att forskare i sig vill komma fram till någonting. Och då ska man gärna vinkla sina resultat lite grann. Så precis. Positivt. Men okej, men avslutningsvis, jag tror att vi måste avsluta nu, men avslutningsvis så vill jag säga en sak. Vi filosofer eller etiker brukar ofta, eller vi kan ibland få frågorna, vad ska jag forska på? För att, eller vad föreslår du att jag ska forska på som kan få störst konsekvenser för att göra världen bättre? Och jag tror att bioteknologer kan göra väldigt, väldigt mycket till skillnad från andra inriktningar inom program här på KTH. Det finns väldigt mycket ni kan göra för att göra världen bättre. Men jag tror att en sån sak som skulle ge en väldigt omedelbar effekt, det är om ni skulle forska på någonting som kan ersätta djurförsök eller ersätta djur i något område inom er forskning. Det tror jag skulle göra en väldigt stor skillnad både ur ett kantianskt modernt kantianskt perspektiv men också ur ett utilitaristiskt perspektiv. Och jag menar ni bioteknologer kan ju både uppfinna det här nya vetet som kommer rädda världen från svält och de här nya bränslet som kommer vara jättebra. Eller, ja. Så det finns mycket potentiella grejer när ni skulle kunna göra väldigt stor skillnad. Men jag tror att en sån sak som uppmärksammas mindre, i alla fall nu, det är just det här med icke-mänskliga djurslivande. All right.